Billy Magnusson, premiärveckan är äntligen här. Vilka typer av känslor infinner sig i en sådan? Förhoppningar och lite äntligen också. Så att det är väl de känslorna man ska ta det kortfattat. Precis. Om vi ändå ska prata lite den gångna påsken här, så ströks genrepet mot Örgryte som bekant. Och istället så blev det lite internmatch och träning på underlaget gräs. Ta oss gärna igenom helgen som har varit. Helgen som har varit, jag tänker att vi börjar på gräs på skärtorsdagen. Så körde vi en kvällsträning där som vi gör normalt på vardagar. Och sen var det ju röda dagar och lite ledighet här, så det innebar att vi kunde träna förmiddagen på långfredagen på gräs också. Vi varit på friluftsbanan där och kört både torsdag och fredag. Och sen så åkte vi till Härslöv och körde en intermatch 2x30 på gräs också. Vilket var bra för oss att få den möjligheten att köra 60 minuter på de flesta spelarna på gräs då. Ledig påsdagen, och sen körde vi en förmiddagsträning på annan dagen på friluftsbanan här på gräset där. Så det är så jag har hunnit med här i påsk. 4 dagar kvar till matchen här mot IFK Värnamo. Hur ser dagarna fram till matchen ut för er det? Ja, men idag är det ännu träning på friluftsbanan där och kör ett tufft pass idag. Upp lite röd nivå, kommer lägga på lite fys med Johnny som avslutning. Lite mindre spel kanske också, lite tempo på det. Lediga morgon, och sen kan vi säga sen börjar den riktiga förberedelsen där vi har video och kommer köra taktiska träning egentligen både torsdag och fredag, framförallt torsdagen då där vi jobbar rätt stort och går igenom styrka och svagheter som motståndare och utifrån hur vi vill spela. Så ser det väl ut, och sen så är det ju då äntligen lördag. Och vi är ju många som är nyfikna på statusen i truppen. Hur ser läget ut? Statusen är väl att Filip Andersson sliter på här med sin knäskada, och just nu så känns det bättre. Vi jobbar ungefär varannan träning med honom, och när han väl är träning så ser det oförskämt bra ut. Sen har han spelat fotboll på ett halvår, så att det är klart att det är en bit kvar innan han kanske står matchredo, men känslan är positiv. Vi har Erik Persson som ska i full träning idag, får vi se hur han reagerar på det, och han har också haft en liten rörig sista veckor här intill, så vi får se hur långt vi kan marschera fram med han innan lördag. Dennis har tyvärr inte riktigt kommit tillbaka efter smällan fick mot IFK Göteborg, så han är inte i full fotbollsträning igen, så får vi se. Det kan gå fort också när det väl släpper, men just nu så är det väl tveksamt kring Dennis. Niklas Nilsen är betydligt bättre nu än det var tidigare, och det känns väl som att den behöver inte vara så lång vila kvar för honom, och vila är det inte heller, för han är faktiskt med i en del fotbollsträning redan nu, dock inte i fullt spel. Så att där är status på grabbarna, övriga är i full fotbollsträning. IFK Värnamo är ett motstånd som vi har god kännedom om sedan tidigare. Hur pass bra koll har vi på lördagens motståndare? Nej, men så är det. Vi har ju mött dem bägge de här två, jag och Max har flagget, så det är 4 tillfällen och alltid varit jämna och välspännande matcher tycker jag, även någon gång resultatet stod inte iväg. Vi har väl en 4-0 här hemma, och så har vi en 1-4 hemma också. Sen har vi 2 kryss i Värnamo, men det är ett lag som jag tycker vi ser väldigt mycket likheter mellan oss och dem, och det ser jag tycker jag fortfarande finns. Vi har gått upp och behållit stora delar av vår trupp och byggt vidare på det, spetsat till med de spelare, de har gjort samma resa kan man säga, så att vi kommer att känna igen både oss själva och Värnamo skulle misstänka, och de har ju tagit in Robin också som tränar ihop med Jonas, så att han går i tränutbildning på, så jag vet att vi har ganska mycket lika syn kring mycket fotbollen, vilket gläder mig. Har du och Max börjat få mer ihop en startelva till på lördag? Både ja och nej. Alltså, jag och Max kan inte jobba med att vi sätter en startelva vecka 1 och sen håller den till vecka 52, utan vi är rätt så flexibla och vår trupp är byggd så. Men det är väl klart att nu när det börjar närma sig match, och det är kanske mer än en träningsmatch, så det är klart att vi har många bitar klara. Men samtidigt i de här tiderna så känns det som att man måste ha både plan B och C. Vi vet inte riktigt vad som händer, det vi vet är att de 11 som får starta kommer vara redo och kommer göra en bra prestation, det är vi övertygade om, och njuta av möjligheten att få starta en premiär i Superettan igen, så det är väl det vi vet. Jag är redo och grabbarna är redo och staden känns också redo, så att nu kör vi omgång 1 av 30.